Hallo. Und Lena, noch fast nichts für dich im Büro, oder? Hej på det här. Smisken. Du. På det. Nu ska vi upp och låna. Ska vi gå den vägen då? Så rädd det var. Nu är det 1000. Oj, oj, oj. Upsi. Tuk. Ja. Ligger du på ankorna här?
Men det är inte lätt att ta källningar, vad tycker du? Nej. Det är inte lätt. Du är flink idag, va? Du är kämpeflink. Du blir så fin. Vi passar på katten. Fin. Flinke mor. Jeg skal gå etter noe med. Nej, du måste ta det, nej. Nej, det är inte lov. Nu kommer vi andra mor att ta den. Nej. Finna något annat.
är så flinke dockare. Jag tror inte det går så långt, det ska bara hit.